Kan du vara vänlig och kliva ur bilen? Han har en mamma och en syster. Det är på tiden att han får reda på det. Det börjar bli bråttom. Nej, det är för sent. Jag skulle ha sagt det för länge sedan. Du vet Lena, receptionisttjejen som försvann? Hon har snott alla gymmets pengar. Hur är det med de andra då? Jo, det är ganska okej. Det är tur att jag inte har lika jobbigt med alla. Dra nu för fan inte in mig i det här. Men jag vet att det finns bara ett ställe ni kan kolla på. Om ni skulle vilja få reda på något. Gymmet. Vilken planet har du varit på ikväll, Anna? Och förlåt, har jag varit hopplös? Men det är ingen fara. Är det något du vill prata om? Nej, jag är lite trött bara. Det är säkert? Det är säkert. Det går över. Mm. Jag ska nog gå och lägga mig. Mm. Jag tar det. Det är Sandra. Ja, hej. Det är jag. Hej, vi kom precis in. Godnatt, tack för ikväll. Detsamma. Förlåt, vad sa du? Nej, det var bara pappa. Ja, och ringer jag för sent? Nej, nej. Var är du någonstans? Har du någonstans att sova? Ja, det är lugnt. Men du, jag vill be om ursäkt för att jag var så konstig förut. Du, det var inte meningen att göra dig orolig. Men vad håller du på med? Det är klart jag blir orolig om du inte berättar. Ja, men du ska få veta sen. När jag rätt ut den här skiten. Men du... Det är en grej. Ja. Vi kan inte ses på ett tag. Varför det? Det är bäst så. Jag hör av mig. Vänta! Är det här mitt fel på något sätt? Alltså, nej, nej, det får du inte tro. Alltså, du har ingenting med det här att göra. Jag behöver bara lite tid på mig att fixa det här. Och när kan vi träffas då? Det vet jag inte. Jag kommer sakna dig. Oj, jag måste sluta nu. Jag hoppas att du förstår. Kanske det. Godnatt då. Godnatt. Du är fin, Sandra. Vi ses. Hej. Där gjorde du bra, Daniel. Det kan inte ha varit lätt. Vad sa hon? Ja, vad skulle hon säga? Jag försvinner bara utan att säga varför. Vi vill aldrig se mig mer. Det vill jag nog. Du gjorde alldeles rätt mot henne. Även om hon inte förstår det just nu. Om det visar sig när vi träffas igen. Om vi träffas. Vad tänker du göra med det där andra då? Jag vet inte. Det enda jag kan komma på nu är att prata med Andreas. Varför det? Ja, han kan väl säga kanske vad polisen har sagt. Är det någon bra idé? Vad menar han? Jobbar ju där. Ja visst, han ställde ju verkligen upp sist du behövde honom. Ja, men han var ju chockad. Han har ju känt Roger i flera år. Inte lika länge som han har känt dig i alla fall. Kan du verkligen lita på honom? Låt oss säga att Lena Bergqvist talar sanning då. Roger hade kanske gett henne pengarna. Nej, jag tror bara hon försöker lura oss. Och så sticker hon med pengarna i lugn och ro sen. Men varför säger hon att vi ska kolla på gymmet? Vi har ju redan gjort det. Ja. Fast vi har bara kollat de som jobbar där. Inte de som går ut och tränar. Det är ju säkert flera hundra i veckan. Skulle någon av dem ha mördat Roger? Tror jag. Du, det finns mycket konstiga typer där. Alltså. Vadå konstiga? Störda typer. Sådana som bara tränar för att kunna döda bättre. Det är ju körd. Workout och lättgympa, det är vad de håller på med. Ja, så är det några biffar som lyfter skrot också. Ja, knaprar anabola, ja. Nej, men du, vänta! Roger kanske hade bråkat med någon sån. Ja, så hade han portat honom och så kommer han tillbaka och vill hämnas. För vad då? För att han inte fick använda trappmaskinen mer? Ja, nu räcker det. Nu börjar det bli barnslig. Okej då.
Men jag menar, det måste ju vara något. Men tänk om Roger hade blåst någon då? Typ Lena kanske? Ja, om det är någon som har blåst någon så är det nog Lena som har blåst honom, tror jag. Du, jag känner ju faktiskt den som kände Roger. Va? Och du säger det inte förrän nu? Jag hade inte tänkt på det. Jag skulle kunna fråga den personen. Det börjar bli lite sent nu, killen. Ni får nog ses en annan dag. Oj, förlåt. Jag visste inte att han var så mycket. Hej då, Mickis. Okej, ta det lugnt nu. Ja. Mickis? Ja, ja. Han kommer från landet. Vad gör du? Godnatt. Så gott. Kan du lägga av mig nu? Jag var hos den där bruden igår. Du känner inga brudar. Jo, hon Lena Bergqvist, receptionisttjejen. Vad har du hittat på nu då? Ingenting. Vad gjorde du där då? Alltså hon visste massor. Hon sa att mördaren finns här på gymmet. Jaha, men då är det bäst att kolla skåpen igen då. Glöm inte städskrubben. Skärp dig. Alltså hon verkade veta vad hon pratade om. Lena har inte koll på någonting. Hon vet inte ens vilka som jobbar här. Vadå? Hon var ju receptionist. Roger hade henne anställd som receptionist. Det är någonting helt annat. Men vad gjorde hon då? Gissa. Aha. Just det. Lena var Rogers älskarinna. Alla visste om det. Men du, vilken grej. Roger var gift, va? Alltså, det kanske är någon som har försökt att pressa honom på... Sluta nu. Gå och lägg dig i bänkpressen. Roger Kjöman, Andreas Grönberg. Ja, hej. Det är jag. Kan du prata? Vänta. Var är du? Du måste hjälpa mig nu. Jag kan inte gömma dig. Det funkar inte. Nej. Alltså, du måste hjälpa mig hitta den som har gjort det. Jag? Men hur ska jag kunna göra det? Jag vet ju inte mer än du. Men jag behöver bara någon att snacka med som jag kan lita på. Kan jag träffa dig idag? Idag? Inte en chans. Jag inbokade träningspass och sen ska jag träffa Stina. Andreas, för i helvete! Det är mitt liv det gäller! Ja, okej. Jag får väl ändra. Var är du någonstans? Det är bättre du inte vet. Jag hittar dig istället. Hur är det med din mamma? Bättre. Bra. Du, det är en grej jag har tänkt på. Ja, vadå? Det är om din pappa. Är det okej om jag frågar? Ja, vad är de? Jo, jag tänkte... Vet du om din pappa kan ha haft några ovänner? Någon som ville komma åt honom på något vis? Jag vet inte. Han var alltid så himla hemlig. Han pratade aldrig jobb och sånt hemma. Mm. Du märkte aldrig något konstigt då? Nej, inte vad jag kan komma på. Du vet, den där dagen när det hände. Var han som vanligt då? Jag tror det. Jag vet inte nog. Alltså det är lite jobbigt när du håller på och frågar så mycket, Mikael. Det är bara för att hjälpa Daniel. Mm. Jag vill inte göra dig ledsen, fattar du väl? Nej, men jag vet inte så himla mycket mer. Nej, okej. Nej, jag bara undrar. Förlåt om du tyckte det var jobbigt. Okej. Finns det plats för en till? Här. Ja. Ja, kanske det, kanske. Mikael! Vad gör du här? Står jag? Har du allergisk mot ringklockor också, eller? Nej, men jag har fått reda på en skitviktig grej. Okej, Lena Bergqvist var Rogers älskarinna. Vad säger du om det? Snyggt! Kan du snacka? Nej, det fattar du väl. Vad gör du här? För att du är här. Du är den enda som kan hjälpa mig. Vad fan då hjälpa dig? Ja, men du är den enda som vet hur du har varit på gymmet. Vad som har hänt där? Vad har hänt? Vad menar du? Ja, men du måste hjälpa mig att ta reda på den som har dödat Roger. Och du jobbar ju kvar på gymmet. Så jag jobbar kvar? Du har inte fattat någonting. Jag har tagit över där nere. Det är skitmycket. Jag har gymmet, jag har träningen, jag har min brorsa, jag har Stina. Ja, jag förstår att det är mycket, men jag förstår det. Du, det är inte det att jag inte vill, fattar du?
Det jag fattar är att du inte hjälper en kompis. Det är skit, Andreas. Jag tycker faktiskt det. Du, jag måste fortsätta köra mina. Ja, visst. Kör hårt. Det finns ju inget viktigare. Förlåt. Hur är det? Vad tror du? Kan du hjälpa mig eller inte? Vi hörs. Vad fan, Andreas? Jag behöver ju dig. Fattar du inte det? Käften! Vänta här tills efter träningen, okej? Okay? Anna, vänta. Det var inte meningen. Tror ni verkligen att ni hjälper din brorsa genom att snacka med sån skit om min pappa? Du fattar inte. Jo, du förstör för mig och mamma. Tycker du verkligen att det är värt det? Men lyssna nu. Jag vet inte vem det är som har sagt det här till Lasse. Ingen vet om det är sant. Sant? Det är klart att det inte är sant. Vem är det som sagt det här till dig? Vi tar det sen. Säg det nu. Jag fick reda på det i gymmet idag. Andreas sa att alla visste om det. Men sluta! Men vi måste ju kunna snacka om det. Du har snackat färdigt, en idiot, okej? Okay? Jag trodde jag kunde lita på dig, Mikael. Ja, men det kan du också. Du visste om det hela tiden, eller? Nej, det gjorde jag inte. Nej, han visste faktiskt inte det. Tyst, sa jag. Anna, jag kan förklara. Du, jag vill inte höra mer skit längre från dig och din jävla idiotkompis. Anna, vänta, vi måste ju snacka om det här. Du, inte nu i alla fall. Vänta, jag följer med dig. Nej. Jag ringer dig sen. Fan! Hej. Kul att du ville komma på lunch. Tack. Det är det bara du och jag? Nej, pappa. Jag handlar lite. Han bestämde sig i sista ögonblicket för att ändra meny. Så vi får vänta en stund på maten. Ja, den som äter på något gott och så vidare. Hur är det med dig? Det är okej. Okay. Säkert? Vill du ha något att dricka? Jag tror jag väntar. Tack. Jag skulle vilja prata med dig om en sak nu när vi har en liten stund för oss själva. Ja. Jag tycker att du gjorde alldeles rätt mot Lukas. Tycker du det? Ja. Du har varit ärlig mot honom. Och det uppskattar jag dig för. Det var säkert inte lätt. Jag är glad att du säger så. Faktum är att jag tror att du har gjort honom en tjänst på sätt och vis. Hur då? Du är den bästa svärdotter jag skulle kunna tänka mig. Och jag skulle väldigt gärna vilja ha dig i familjen. Men Lukas... Jag vet inte, han verkar inte färdig att gifta sig än på något sätt. Du gjorde rätt. Kanske. Det är så svårt när man vet att man gör någon illa. Hur är det med Lukas? Ja, han säger inte så mycket. Men jag tror att det värsta är över. Jag hoppas det. Sånt kan gå fortare än man tror. Och du då? Har du börjat på det nya jobbet än? Gabrieli? Nej, det blev inget av det. Men vad synd, jag trodde det var klart. Oh, jag hoppas ingen har svultit igen. Det är så farligt är det inte. Hej, Harald. Men Ylva, varför blev det inget av? Ändrade planer på alla håll och kanter. Nej, men vad konstigt, du som är så duktig. Vadå, har det hänt något tråkigt? Vi kom in på lite jobbprat bara. Ylva fick inte det där jobbet, det är ju jättesynd. Jag tar den här. Nej, men det låter bekymmersamt. Så farligt är det inte. Jag har kontakt med en del andra firmer så det ska nog lösa sig. Du, har du talat med Rebecka? Varför skulle jag ha gjort det? Nej, men hon letar ju efter en ny design nu. Det vore väl praktiskt. Men du, försök tänka efter nu. Vilka var på gymmet den där dagen? Kunderna menar jag. Du är inte klok. Men sådana kan det inte varit. Jag tänkte inte på vilka det var. Det gör man inte. Ja, men stammisarna då? Men de känner ju. Polisen... De måste ha sett någonting, eller hur? Polisen har varit och snackat med dem flera gånger. Har de kommit fram till det då? Ingenting, inte som jag vet. Hade Roger problem med någon? Vadå för problem? Han kaxar alltid upp sig mot varandra. Någon måste ju vilja att gett igen, eller hur? Han sa ingenting om det i alla fall. Men du har väl ögonen att se det, eller hur? För fan, Danny, jag vet ingenting. Jag vet att det stod i tidningarna att han inte ens blev polen, att han var död, det är allt. Men Benny då? Kan du inte fråga honom? Benny? Varför ska jag snacka med honom för? Men han känner ju en massa folk. Förr eller senare någon som inte kan vara tyst. Okej. Jag ska se vad jag kan göra. Men Andreas, fan, du är den enda jag kan vända mig till. Jag fattar. Kom tillbaka vid femtiden ska jag försöka snacka med henne. Men hinner du? Jag måste väl. Behöver du några pengar? Nej. Det är okej. Lille må jag låna mig lite igen. Fan, tack ska du ha. Alltså. Ingen orsak. Vad gör man inte för en kompis? Nej, men du kan väl stanna? Nej, jag åker hem nu. Tack för lunchen, pappa. Ja, om någon ringer så vet vi att jag finns.
Hälsa Rebecka då att jag kommer hem senare. Ylva och jag tar en kopp kaffe och pratar lite bara. Ta det lugnt nu. Detsamma. Hej då Ylva. Hej då. Det var skönt att prata med dig. Hur är det med henne egentligen? Jag vet inte riktigt. Hon är så känslig, vet. Ja, i så fall är det en egenskap hon har ärvt efter dig. Du vet väl om att Rebecka redan har erbjudit mig ett arbete? Nej, men då så. Då tackar du nej? Ja. Varför det? Jag förstår inte hur hon överhuvudtaget kom på tanken. Men herregud, det är väl inte så konstigt. Ni två var ju, hade enorma framgångar. Ja, men framgångar har alltid ett pris. Och man måste vara beredd att betala det priset. Ja, vem var inte beredd att betala det? Rebecka har alltid varit mycket mer ambitiös än jag. Och hon har inga gränser. Ja, hon har väldiga ambitioner, det är sant. Men hon kan för inte förverkliga dem utan din talang. Det finns många andra designers. Inte som du. Hon behöver dig, Ylva. Kanske det, men frågan är till vad? Hennes senaste kollektioner har inte varit sån framgång. Hon har inte lyckats upprepa era succéer. Jaha, så är det där, det visste inte jag. Men hon känner att hon måste komma med något nytt. Ja. Ser du som en utmaning? Nej, du. Den utmaningen tror jag inte att jag vill anta. Är det något särskilt, eller? Fattar du vad du har ställt till med? Nej. Alla maskiner funkar väl och handdukarna... Lägg av! Såg inte att han har blivit helt knäckt? Men jag kunde väl inte veta vem hon var heller. Och just därför kunde du ha tänkt efter lite. Förlåt. Men den där grejen med Lena och Roger, den är viktig. Håll käften om det i fortsättningen, okej? Okay? Det kan vi inte göra. Det kanske har någonting att göra... Det är så extremt typiskt dig. Vadå typiskt mig? Jo, som du har sån där Lena Bergqvist. Säg världens idiotgrejer. Inte konstigt att de bara skrattar åt oss. Det var väl inte bara mitt fel? Du var ju inte ens ringa på du dörren. Du sabbar allt du tar i. Det är faktiskt din brorsa vi försöker hjälpa. Och du hjälper inte, du förstör. Gör jag väl inte. Jo, du förstör för mig, för min tjej. Jag vill inte ha något mer att göra med dig, fattar du det? Jag visste inte att Anna var din tjej. Hur länge var ni gifta egentligen? 16 år, lite till. Ja, hur länge? Visste inte det? Ja, det är lång tid. Vi hade det bra. Fast ni bråkar en hel del också. Ja, det är klart det gör man. Men ni levde ihop och var tillsammans i 16 år varje dag? Inte riktigt varje dag. Din pappa var borta mycket. Men man vänjer sig vid varandra. Hade du någonsin någon annan? Men Anna... Pappa då? Men varför frågar du det? Jag bara undrar hur det var liksom. Han hade aldrig någon annan. Det var vi hela tiden. Tror du att du kommer kunna gifta om dig sådär? Nej. Kanske, men inte än på länge. Sånt kan man inte svara på. Du har ju mig. Ja, det har jag, älskling. Anna. Din pappa ville väl. Vad alla än säger, han var en bra man. Jo. Micke, här. Daniel, hur är det med dig? Fan, vad är det? Kul att se dig. Men du, var det längst sen du var här? Ett tag sedan, så. Jag vet inte. Jag kanske inte borde kommit, men jag kunde inte låta bli. Tur att du kom. Jag tänkte leta efter dig, men jag visste inte var jag skulle börja. Har du varit mycket orolig? Det fattar du. Berätta nu, vad var det som hände? Ja, det är det jag inte vet. Fast jag måste ta reda på det. Jag ska försöka i alla fall. Och pappa då? Hur mår han då? Säg ingen vidare, han säger inte så mycket. Fan. Tror han fortfarande att jag som har gjort det? Jag vet inte. Han kanske gör det eller också gör han det inte. Han säger inte så mycket. Alltså, hur ser han ut i huvudet egentligen? Fan, det är ju sjukt. Du borde kanske komma hem och förklara för honom. Jag vågar inte. Han skulle anmäla mig. Aldrig. Jo, tyvärr.
Alltså, vad är det som händer här? Jag har fått reda på den saken. Vadå? Hur då? Kollat runt lite och sen. Så du tror på mig, va? Hade du inbillat dig något annat, eller? Fan, Daniel, du kan väl komma hem ett tag. Morsan ska bli skitglad. Okay. Så du kan äta middag och så. Det tar inte lång tid. Farsan hinner inte titta på något dumt och så. Nej, det funkar. Det måste sticka. Men vänta! Jag hämtar ut henne. Hon skulle bli skitglad om hon fick reda på att du bara stack. Men jag är ledsen. Jag måste iväg och träffa någon. Som kanske kan hjälpa mig. Tror jag väl. Vem då? Nej, det är bäst inte att säga det än. Men... Micke. Du är en klippa. Men lov att ta det lugnt bara. Okej? Mm. Hörru, vi fixar det här. Krama mamma från mig. Jag har träffat honom precis nu. Vem? Daniel. När? Var? Nyss, här i närheten. Vad säger du? Men vänta, det är för sent. Han har redan dragit. Ja, men berätta det. Hur är det med honom? Bra, tror jag. Han sa att jag skulle ge en kram. Men du, hur ser han ut? Som vanligt. Varför kunde han inte komma in då? Han är rädd. Sa du något om Matti? Jag sa som det var. Men var det verkligen nödvändigt? Han är rädd för att farsan ska sätta dit honom. Ja, men herregud, det skulle han ju aldrig göra. Inte med flit, nej, men... När ska allt bli som vanligt igen? När de hittar den riktiga mördaren. Mm. Om de gör det. Du behöver väl inte gå än? Nej, jag måste fixa en grej för att gå. Jaha, vadå? Lite grejer på gymmet. Det går fort. Om det går före så kommer jag efter. Okej, men låt inte mamma vänta med maten bara. Det går fort, så här. Hej så länge. Hej. Det är tillräckligt jobbigt ändå. Lösen ska gå snart. Men nu får du skynda på och kli om. Du hade inte tänkt att gå bort på middag sådär. Stina, är det okej om jag stannar hemma? Vad är det nu då? Varför vill du inte följa med? Nej, men jag mår inte riktigt bra. Jag är trött. Lasse, berätta nu. Vad är det? Varför vill du inte följa med? Men det spelar väl ingen roll för dig? Bara jag slipper. Samma. Förlåt, vad sa du? Nej, det var bara pappa. Ja, oh, och ringer för sent? Nej, nej. Var är du någonstans? Har du någonstans att sova? Ja, ah, det är lugnt. Men du, jag vill be om ursäkt för jag var så konstig förut. Du, det var inte meningen att göra dig orolig. Men vad håller du på med? Det är klart jag blir orolig om du inte berättar. Ja, men du ska få veta sen. När jag rätt ut den här skiten. Men du... Det är en grej... Ja. Vi kan inte ses på ett tag. Varför det? Det är bäst så. Jag hör av mig. Vänta! Är det här mitt fel på något sätt? Alltså, nej, det får du inte tro. Alltså, du har ingenting med det här att göra. Jag behöver bara lite tid på mig att fixa det här. Och när kan vi träffas då? Det vet jag inte. Jag kommer sakna dig. Oj, jag måste sluta nu. Jag hoppas att du förstår. Kanske det. Godnatt då. Godnatt. Du är fin, Sandra. Vi ses. Hej. Där gjorde du bra, Daniel. Det kan inte ha varit lätt. Vad sa hon? Ja, vad skulle hon säga? Jag försvinner bara utan att säga varför. Vi vill aldrig se mig mer. Det vill jag nog. Du gjorde alldeles rätt mot henne. Även om hon inte förstår det just nu. Kan du vara vänlig och kliva ur bilen?
Han har en mamma och en syster. Det är på tiden att han får reda på det. Det börjar bli bråttom. Nej, det är för sent. Jag skulle ha sagt det för länge sedan. Du vet Lena, receptionisttjejen som försvann. Hon har snott alla gymmets pengar. Hur är det med de andra då? Jo, det är ganska okej. Okay. Det är tur att jag inte har lika jobbigt med alla. Dra nu för fan inte in mig i det här. Men jag vet att det finns bara ett ställe ni kan kolla på. Om ni skulle vilja få reda på något. Gymmet. Sen, vilken planet har du varit på ikväll, Sanna? Och förlåt, har jag varit hopplös? Det är ingen fara. Är det något du vill prata om? Nej, jag är lite trött bara. Är det säkert? Det är säkert. Det går över. Mm. Jag ska nog gå och lägga mig. Mm. Jag tar det. Det är Sandra. Ja, hej. Det är jag. Hej, vi kom precis in. Om det visar sig när vi träffas igen. Om vi träffas. Vad tänker du göra med det där andra då? Jag vet inte. Det enda jag kan komma på nu är att prata med Andreas. Varför det? Ja, han kan väl säga kanske vad polisen har sagt. Är det någon bra idé? Vad menar du? Han jobbar där. Ja visst, han ställde ju verkligen upp sist du behövde honom. Ja, men han var ju chockad. Han har ju känt Roger i flera år. Inte lika länge som han har känt dig i alla fall. Kan du verkligen lita på honom? Låt oss säga att Lena Bergqvist talar sanning då. Roger hade kanske gett henne pengarna. Nej, jag tror bara hon försöker lura oss. Och så sticker hon med pengarna i lugn och ro sen. Men varför säger hon att vi ska kolla på gymmet? Vi har ju redan gjort det. Ja. Fast vi har bara kollat de som jobbar där. Inte de som går ut och tränar. Det är ju säkert flera hundra i veckan. Skulle någon av dem ha mördat Roger? Tror jag. Du, det finns mycket konstiga typer där. Alltså. Vadå konstiga? Störda typer. Sådana som bara tränar för att kunna döda bättre. Det är ju körd. Workout och lättgympa, det är vad de håller på med. Ja, så är det några biffar som lyfter skrot också. Ja, knapra anabola, ja. Nej, men du, vänta! Roger kanske hade bråkat med någon sån. Ja, så hade han portat honom och så kommer han tillbaka och vill hämnas. För vadå? För att han inte fick använda trappmaskinen mer. Ja, nu räcker det. Nu börjar det bli barnsligt. Okej då. Men jag menar, det måste ju vara något. Men tänk om Roger hade blåst någon då? Typ Lena kanske? Ja, om det är någon som har blåst någon så är det nog Lena som har blåst honom, tror jag. Mm. Du, jag känner ju faktiskt den som kände Roger. Va? Och du säger det inte förrän nu? Jag hade inte tänkt på det. Jag skulle kunna fråga den personen. Det börjar bli lite sent nu, killen. Ni får nog ses en annan dag. Oj, förlåt. Jag visste inte att han var så mycket. Hej då, Mickis. Okej, ta det lugnt nu. Ja. Mickis? Ja, ja. Han kommer från landet. Vad gör du? Godnatt. Så gott. Kan du lägga av mig nu? Jag var hos den där bruden igår. Du känner inga brudar. Jo, hon Lena Bergqvist, receptionisttjejen. Vad har du hittat på nu då? Ingenting. Vad gjorde du där då? Alltså hon visste massor. Hon sa att mördaren finns här på gymmet. Jaha, men då är det bäst att kolla skåpen igen då. Glöm inte städskrubben. Skärp dig. Alltså hon verkade veta vad hon pratade om. Lena har inte koll på någonting. Hon vet inte ens vilka som jobbar här. Vadå? Hon var ju receptionist. Roger hade henne anställd som receptionist. Det är någonting helt annat. Men vad gjorde hon då? Gissa. Aha. Just det. Lena var Rogers älskarinna. Alla visste om det.
Du, vilken grej. Roger var gift, va? Alltså, det kanske är någon som har försökt att pressa dem på... Sluta nu. Gå och lägg dig i bänkpressen. Roger Kjem, Andreas Grönberg. Ja, hej. Det är jag. Kan du prata? Vänta. Var är du? Du måste hjälpa mig nu. Jag kan inte gömma dig, det funkar inte. Nej, alltså du måste hjälpa mig hitta den som har gjort det. Jag, men hur ska jag kunna göra det? Jag vet ju inte mer än du. Men jag behöver bara någon att snacka med som jag kan lita på. Kan jag träffa dig idag? Idag? Inte en chans, jag inbokar ett träningspass och sen ska jag träffa Stina. Andreas! För i helvete, det är mitt liv det gäller. Ja, okej. Okay. Jag får väl ändra. Var är du någonstans? Det är bättre att du inte vet. Jag hittar dig istället. Hur är det med din mamma? Bättre. Bra. Jo, du, det är en grej jag har tänkt på. Ja, vadå? Det är om din pappa. Är det okej med frågor? Ja, vad är de? Jo, jag tänkte... Vet du om din pappa kan ha haft några ovänner? Någon som ville komma åt honom på något vis? Jag vet inte. Han var alltid så himla hemlig. Han pratade aldrig jobb och sånt hemma. Du märkte aldrig något konstigt då? Nej, inte vad jag kan komma på. Du vet, den där dagen när det hände. Var han som vanligt då? Jag tror det. Jag vet inte nog. Alltså, det är lite jobbigt när du håller på och frågar så mycket, Mikael. Det är bara för att hjälpa Daniel. Mm. Jag vill inte göra dig ledsen, fattar du väl? Nej, men jag vet inte så himla mycket mer. Nej, okej. Okay. Nej, jag bara undrar. Förlåt om du tyckte det var jobbigt. Okej. Okay. Fel på något sätt. Alltså, nej, det får du inte tro. Alltså, du har ingenting med det här att göra. Jag behöver bara lite tid på mig att fixa det här. Och när kan vi träffas då? Det vet jag inte. Jag kommer sakna dig. Oj, jag måste sluta nu. Jag hoppas att du förstår. Kanske det. Godnatt då. Godnatt. Du är fin, Sandra. Vi ses. Hej. Så, vilken planet har du varit på ikväll, Sanna? Och förlåt, har jag varit hopplös? Men det är ingen fara. Är det något du vill prata om? Nej, jag är lite trött bara. Är det säkert? Det är säkert. Det går över. Mm. Jag ska nog gå och lägga mig. Mm. Jag tar det. Det är Sandra. Ja, hej. Det är jag. Hej, vi kom precis in. Lycka mig. God natt då, tack för ikväll. Detsamma. Förlåt, vad sa du? Nej, det var bara pappa. Ja, oh, oj, ringer för sent. Kan du vara vänlig och kliva ur bilen? Han har en mamma och en syster. Det är på tiden att han får reda på det. Det börjar bli bråttom. Nej, det är för sent. Jag skulle ha sagt det för länge sedan. Du vet, Lena, receptionisttjejen som försvann. Hon har snott alla gymmets pengar. Hur är det med de andra då? Jo, det är ganska okej. Mm. Det är tur att jag inte har lika jobbigt med alla. Dra nu för fan inte in mig i det här. Men jag vet att det finns bara ett ställe ni kan kolla på. Om ni skulle vilja få reda på något. Gymmet. Nej. Var är du någonstans? Har du någonstans att sova? Ja, det är lugnt. Men du, jag vill be om ursäkt för jag var så konstig förut. Du, det var inte meningen att göra orolig. Men vad håller du på med? Det är klart jag blir orolig om du inte berättar. Ja, men du ska få veta sen. När jag rätt ut den här skiten. Men du... Det är en grej. Ja. Vi... Kan inte ses på ett tag. Varför det?
Det är bäst så. Jag hör av mig. Vänta! Är det här mitt